Rasmus, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Tack så mycket. Varför har du gjort det här valet då, att flytta från HJK över till Allsvenskan och Djurgården? För att det var en målsättning och en önskan för mig länge att spela i Djurgården. Och en stor och fin utmaning som det här att spela i en av de största klubbarna i Sverige och det här, den finaste Stockholmsklubben, och kunna gå för ett svenskt mästerskap i Djurgården ser jag som en otrolig och inspirerande möjlighet. Det här då, har någon relation till Djurgården som tidigare som gör att du har velat gå just hit? Ja, det har kanske nämnts i något forum, men det här vuxit upp med en farsa hemma som det här har haft Djurgården nära sig, så det fastnar ju som det när man lever i samma hushåll, så det här, det är ett riktigt naturligt steg att komma hit nu. Och du har ju varit i svensk fotboll förut och representerat Häcken och bland annat vunnit en kupptitel här. Mm. Så allsvenskan och svensk fotboll, det är ju inte obekant för mig. Det är det inte. 2016 spelade jag i Häcken innan jag gick till MLS och det här, har goda minnen från Häcken, tröjan, men det här ser otroligt mycket fram emot att istället nu klä på mig Djurgårdens matchställ. Jag blev lite förvånad ändå att du tog klivet från Häcken över till MLS. Det är inte så vanligt att ta det klivet i karriären och gå över till MLS. Varför gjorde du det och hur var tiden där? Det var en otroligt givande och det här lärorik tid. Att jag fick efter mitt första år i Häcken så var det så att jag fick det här. Det blev ett kontraktserbjudande och Minnesota var det här intresserade, och jag tänkte att det här är ändå en fin möjlighet som det här var för bra för att tacka nej för, och så här retrospektivt så var det helt rätt val att gå dit och vidareutveckla spelet med en utmaning i MLS. Hur har du utvecklats som spelare under den tiden? Jag säger att jag har blivit mer komplett som spelare, mer liksom, det främst tog jag steg i det defensiva spelet under min tid i USA, att det här, jag tycker att jag alltid har varit skicklig och bra som bollspelare och anfallsmässigt att fördela boll och det här som passningsspelare, men speciellt defensivt min tid i USA så blev jag mer av en liksom stark duellspelare också, och vinna mycket boll och det här liksom mer komplett så att säga helhetsmässigt. Offensivt eller defensivt, vad är du bäst på nu? Ja, jag tycker inte att det är inte heller uteslutande någondera. Jag tycker inte att jag skulle inte beskriva mig starkt som att någondera är min speciella styrka, att jag ser att det är liksom någonting som en modern mittfältspelare bör ha, både styrkor i det defensiva och i det offensiva. Men min roll har mer utvecklats under senare år till det att det här, jag är en bollvinnare som sen spelar ett säkert passningsspel. Är det någonting du känner nu att du har kvar att utveckla som fotbollsspelare? Ja, alltså man är ju aldrig klar, och det är också en grej som jag ser så mycket fram emot, att börja spela här och den här utmaningen, och liksom den kommer ju vidare utveckla mig som spelare och person, att det här, det är bara att fortsätta nöta på styrkorna och sen gör de små brister man har, så försöker man vidare det här bli bättre på. Så det här, det är väl, man kan alltid bli bättre på allting, och om man tappar den glöden som fotbollsspelare, så då tycker jag att då börjar man vara ganska klar, men jag känner mig inte alls klar. Så det här. Och som finns landslagsspelare så måste man ha väldigt mycket glöd kvar. Det går bra för landslaget nu? Ja, det gör det. Vi har en otroligt spännande tid bakom oss och framför oss, att vi ska spela nästa sommar, så kommer vi spela första EM-slutspelet i finsk fotbollshistoria. Och sen nu i vår så börjar ju VM-kvalet för Qatar 2022 också. Så det är jättespännande fotbollstid med det finska landslaget också. Och det är ju en vidare motivation och en drivkraft att få vara med där och få bidra där och kunna ta en startplats med det finska landslaget.
Och senaste landskampen i Finland så var du kapten också. Det kanske har varit flera gånger. Ja, det har hänt nu under ett antal gånger under min karriär. Men jag hade äran att vara kapten för finska landslaget när vi borta slog Frankrike, regerande världsmästarna på Stade de France. Så det är någonting som jag värderar otroligt högt som spelare och kanske som finsk fotbollsspelare den största äran man kan ha att vara som kapten i landslaget. Har du varit kapten i andra sammanhang också i klubblag? Jag har varit kapten var vice kapten för HJK i fjol och så hade jag också en kaptensroll i Häcken. Så det är inte helt nytt för mig. Vad är det som gör det då till att du får den äran att dra på dig en sån, att vara kapten? Ledarskap tycker jag definieras av människorna runt omkring dig och jag tycker att det är bara en stor ära att jag har blivit tilldelad en sån roll, att jag har fått vara i olika sammanhang kapten i olika lag och det här. Jag försöker bara vara mig själv. Det finns olika slags ledarskap och det finns inte ett rätt sätt, men jag är kanske mer av en i min kaptensroll en personlighet som försöker leda genom exempel. Vad är det din grej? Att leda genom exempel på träning och matcher? Det kan ju också finnas jätteverbala ledare, men det skulle jag inte så här känneteckna mig själv med. Att såklart, jag är inte en tyst personlighet, men jag är mer en sån som försöker genom mitt egna agerande göra gott ifrån mig. Och det hjälper andra människor runt omkring mig, så tycker jag bara att det är otroligt fint. Jag har hört att du är väldigt professionell i din vad ska man säga, din vardag som fotbollsspelare. Att du förbereder dig noggrant och gör väl förberedd inför alla moment. Jag tycker om att vara förberedd inför situationer. Det är ett sätt också för en själv att få självförtroende eller ha ett självförtroende. Att gå in i situationen med när man vet att jag har gjort allting för att vara redo för den här situationen och den här utmaningen. Men det är kanske en liten utmaning också att komma till Djurgården i det här läget. Det är väldigt många spelare som försvinner på en och samma gång. Det är nästan det finns en del luckor att fylla på mittfältet. Har du funderat någonting på den biten? Ja, det stämmer vad du säger och det är jättefina och bra fotbollsspelare som försvinner. Från min personliga vinkel så säger jag inte att jag kommer in för att jag ska fylla den rollen en annan spelare har haft. Jag kommer in och är mig själv och kommer in och bidrar med deras skyldar vanligtvis bidrar med. Och jag tycker att det är en otroligt... Liksom, jag väntar på den situationen, jag väntar på att det blir match och vi bara får komma igång igen. Att det här, jag ser det som en otroligt inspirerande möjlighet bara. Men det som du säger, det är bra spelare som försvinner, men jag tror att vi har nu chansen och möjligheten att bygga något riktigt bra istället. Jag hörde när du pratade med Peder här innan att du längtar verkligen till den 11 januari där du ska dra igång igen. Ja, det stämmer. Det här. Ja, finska, eller ligan i Finland eller landskamperna tog slut nu för någon vecka sedan och det var mina sista fotbollsaktioner i år, så det här. Jag brinner för att få spela fotboll igen. Har du träffat Kim och Tollen? Har du pratat med dem hur de vill använda dig, hur de ser på dig som fotbollsspelare? Ja, det har vi gjort. Det har vi gjort. Och vårt sätt att se på fotboll, så det verkar samspela på ett bra sätt. Att jag känner mig trygg i sättet som vi talar om fotboll med och tänker att mitt sätt att spela fotboll kommer fungerar mycket bra sättet de vill se sina lag spela. Och sen att flytta till Stockholm, det är ingen jättegrej för dig. Du har ju bostad och sånt redan fixat. Ja, nej. Den sociala biten kommer inte vara ett problem. Att jag har min tjej som bor i stan och pluggar här redan. Så det är liksom, det är bara att det här komma igång så att säga. Att alla pusselbitar är på plats. Känner du någon av spelarna i laget sen tidigare? Nej, det gör jag inte faktiskt. Att jag har spelat mot spelarna. Eller vissa av dem. Alltså,
på andra sidan plan eller som motståndare har jag mött dem, men jag känner inte personligen, eller civilt känner ingen av spelarna. Men jag har hört att Tommy Vaiho talar visst lite finska i alla fall, så honom kan man ha som det här. Om man saknar efter det andra modersmålet så att säga, så blir det en lätt omställning där också. Tackar så mycket Rasmus. Det är jättekul att ha dig i Djurgården och varmt, varmt välkommen. Tack så mycket. Rasmus Kyller, hur har du fått för intryck av honom? Ganska mycket som Elias, fast med större erfarenhet både i ålder och av internationell fotboll. Också en ledartyp, också vänsterfotad, vilket är roligt. Så att, riktigt bra fotbollsspelare. Kan det göra någonting att det är två vänsterfötter? Nej, det kan aldrig vara negativt. Vi blir av med någon vänsterfotad nu, så det är bra att få in några till.